Just. Känns bra. Så nu kan ni verkligen säga, nu har ni reclaimed the water här. Definitivt. Det kan vi säga. Säg det då. För... Reclaim the water. Ja, båda samtidigt. Reclaim the water. Så nu kan ni verkligen säga, nu har ni reclaimed the water här. Definitivt. Det kan vi säga. Säg det då. För... Reclaim the water. Ja, båda samtidigt. Reclaim the water. Det är en Östersjöfestival som vi har haft här i styrt 30 år. Passar väldigt bra med sin avslutning. Kommer få in två killar som står för segling. Så det känns väldigt bra att ha detta som slutmål, tycker jag. Reclaim the water. Ja, vad var det du sa? Skulle ni simma tillbaks nu?